So I think that's just me today. I'm mid. I'm gonna trust that again. Yeah, I'm with the hand. Stick in there. You want to fall in there. Vi är inte dit, det ligger laddvinsel där borta. Ni fanns en respekt där borta. Har du vinsel? En. Jag vet inte ska vi kasta det här istället. Vi ska göra lite här också. Vi har hyggats lite tillbaka. Nu kommer en haj här. Vad ska vi? Inte nu så vi kan den där frågan. Vadå? Helt enligt. I förra säsongen är det. Det är folk här till det var. Det är öppna ut när jag gjorde folk här. Men de är inne i det här ljuset. Det kommer snabbare. Okej, vi spelar tre av sina matcher. Uppvärmer lite, uppvärmer lite, lite. Jag ser några fisknur. Fisknur kommer tillbaka. Ja. Ja. Vad sa du inne? Men jag filmar in den i videon. Det är folk i ju. Jag skojar med dem. En tror jag. Jag vet inte, jag vet inte om de själva kan göra det nu. Det behöver inte hjälp till. Han är till på dig. Vänta, kör vi. Är det du på dig också? Men jag är du också på mig. Nej, han fan har den här vita. Hur kan han ha den här? Han är ett hopp till. Det är ju... Det är ner han är 84. Nu är det där mycket. Jag klickar lite. Jag klickar han. Jag känner inte ens. Nu är det inte. Jo, men jag känner inte dig. Jag tycker hej då. Jag är snubbe. Kommer han aldrig använda det igen? Jag vet inte. Nej, det var en sån här tärt. Jag trodde han hade bara en vanlig tärt, men han hade en heavy tärt. Sen var det till på mig. Jag trodde det var på dig, måste jag få mig. Du måste inte han, det är en annan. Det är en annan snubbe. Man är där, sa jag. Vad fan är det? Det är så du fan, lite smart. Stå inte upp den här. Bara för mig. Begynn den, tar vi sen. Det är mitt folk till ju.
tror jag på Kiki, jo. Den lille gutten. Nej, prinsess är lille gutten. Jag måste säga lite hopp. Han lämnar sessionen igen. Jag vet inte om ni medlemmar det. Vi landar slump i. Nej, jag har varit fokus till Nordstaden. Jag har prytt 4 000 på en. Jag var det som mina förra, det var för länge sedan. Det är om jag gör en video till YouTube. Men det människor som hände mig när jag hade mig. Så det gick jag fan mig in just i 600. Fåren. Men jag lägger upp på YouTube. Och det. Jag vet inte, jag lägger på YouTube och filmar idag. Prick 4 000. Nu är det för mig minus 40. Ja, nu har jag minus 40. För nu har jag 3 000 igen. Okej. Jag vet inte om jag tittar på för en. Jag har alltid 5 000 när jag har 10 och tittar på ett placement. Jag har 3 960. Ja. Jag har en slopig. Eller beauty. Beauty är slopig. Beauty. Men du är det fan inget champ. Vafan. Vad fan. Gott, jag behöver 2 levlar till som är level 100. Jag har en dag bara för 10. Jag landar inte heller så. Nocken. Men han är sniper för jag fick han. Ja, jag vill. Han är fan bäst då. Okej, jag har inte. Jag kommer. Jag tror jag var klart.
Nej, inte för finns det dig. What the f... Min gröna, det är min gröna tärta, Gorte. Ta. Min gröna är min. Okej. Okay. Nu tror jag den. Den är min. Den är min tjej. Han ligger, han stressar. Nej, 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 han är vidare med två headshot. Han är svinlod. Han är vidare med två headshot. Fan. Han fick i åtta hop när jag dog. Han var 20 hop i. Han är vidare med två headshot. Alltså, jag gör inte det här med slag. Nu kan han vara solospelare. Han dör oss. Det är fan lite paper. Men ni inte vet hur jag har varit uppe idag med. Och det är så typ lite fel att du inte vill svara mot det. Gott sett. Det är inte ni så typ lite fel idag. Ja. Nej, jag tror jag har typ bort en dag eller två. Jag har sett, jag bara sett, jag bara sett, jag tror. Jag vill köra egentligen. Jag körde testeventen med en bor. Vi fick dem för 100 placement. Jag visste inte mycket. Nej, vi är typ 118. Fast jag har på solo. Om man har min, när man har min så färsigt så får man solo. Vi kom tvåa på en match. Jag skulle ha vunnit det, vi hade inget med sig då. Jag skulle ha vunnit en match, men då får jag inget med. Nej. Vi röstade inte, jag vet inte om det är inte på en sån höjd. Vad fan? Vad fan om det nu går till? Vad om det nu går till? Hoppas vi vinner. Kan man ha en torg där? Ja.
Ja, en Mathe. Pilot. Det vill inte vara rad. Jag hoppade då var det inte så jag hoppade också. Det är fan inte då dåligt. All of them blue. No. Jag bara får slå upp i stortet. Jag tar inte den där. Jag var typ 9. 10 till. Jag ska vakna för 10. Hur är det? Jag bär på min sil och hajna på dig. Ja, den är slut. Men ni kan säga mig lurt. Då säger mig lurt. Då det ska blod och suttian och lilla finti. Och en sluff i stället. Inte med riktigt. Jo, men jag tänkte jag som inte fan då är ni hämtade. Ja, men jag kan fan inte om ni hämtar nu den här uppe. Ni är 99 då. Jo, jag behövde hila mig. Någon snipade mig. Nej, han är ett HP. Det rinner ett HP. Han är med, han är med. Då finns han på dörren. Nej. Sen får ni oss, vi vill bli döda. Du sa att de var vid dig. Jo, sen så liksom. Ja, men det var två uppe i nyckeln uppe vid oss var det. Och jag blev snipad sen så blev jag. Men om vi tar med till topp 10 men om vi inte får det. Eller mycket kris.
Vi gjorde samma stol då. Ja, bollen. Första gången vi lekte så var det vi över. Två dagar. Jag har det. Nej. Men vi lekte dem sen. Först är det väl ju en känna sig ju. Sen blir ni pratar och känner honom, sen blir ni spelar. Va? Inte jag. Här är någon. Vart i Växjö bor du? Det är några om dig. Landaboten. Landaboten. Tre. Tre, jag ska vara fyra. Nej, men du får ta en två, det får aldrig gå upp på det. Jag har en fågel, hörni. Det går fort då, eller? Tio. Det går fort då, eller? Jag vet, det var det jag sa, det var det jag sa till. Vi landade här, men vi skulle prata. Men det var det jag sa, säkert fyra gånger. Men jag har noll vapen, hörni. Hjälp bort det. Jag har noll vapen, ni får skydda mitt liv. Okej. Okay. Jag blir min kärleksväxt är uppe. För ni är ju 40, ja. Jag är min. Jo, men bort i natt och droppen, men jag vet. Jag bor här på den här sängen. Kärleksväxt. Jag drar mot det, jag drar mot det, jag drar mot det så. Vad fan du... Jo, asså. Man dör, men vi dör, då är vi döda. Okej, kan du hämta oss och skippa oss, okej? Okej, den är inte i post.